Ja, hej på er alla. Oj, vilka fina tjejer det var. Men jag förstår inte det här mediedrevet mot FI. Finansinspektionen har väl inte gjort något ont? Jo! Jag skämtade med Fredrik Reinfeldt häromdagen. Jag sa till en, sossarna ringde. De vill ha tillbaka sin politik. Fast han tyckte inte det var något kul. Han har ingen humor. Han är ingen ny Bo Lundgren precis. Och om jag hade fått bestämma så säger jag bara att vi ska sätta stopp för de här muslimerna. Ja, men de spränger ju bara sig själva i luften. Ja, men det är väl okej om de gör det hemma i Arabien, men här? Nej, tack. Det blir ju förseningar i kollektivtrafiken. Folk kommer för sent till jobbet och BNP sjunker och räntan den korta går upp. Och, ja, jag, förbjud omskärelse! Ja, det är nog krångligt att raka pungen. Han säger bara sist här, lägg en röst på mig. Ja, då blir det ett roligare Sverige. Ja, tack. Ja, har de ingen humor?